Bra. Ja, så vill jag. Så. Djupt andetag. Tryck igenom, jobba klart. Sträck på en, bra. Nej. 142,5 kilowatt, välkommen in Martin. Ut med hälen lite. Så upp, fram med höften, bra. Ut i bredd. Spänn magen. Där är klockrent, rätt på. Där. Där står du bra. Sin luft i magen. Rätt upp, in med höften, upp över, bra. Nu, tryck till!